Hejsan, det är jag. Jag har varit och tränat. Klockan är 17:45 ungefär. Det är tisdag. Det har varit en tuff helg. Jag tog paus. En ofrivillig sån. Men jag är tillbaka. Och det är någonting som kan, som jag känner är jävla viktigt att tänka på. För min del i alla fall. Att inte så mycket att liksom man blir nedslagen så att säga. Utan mer om hur tar jag mig upp igen när jag blir nedslagen. För jag kunde ju lika bra efter en tuff helg, efter en tuff tid, bara skita i allt och säga nej, nu struntar jag i det här och ger upp. Men det viktiga är faktiskt att ställa sig upp igen och fortsätta kämpa och jobba för det man vill. Inte ge upp. Det är the key. Och ramlar man ner, ställ dig upp igen. Och igen. Och igen. Peace!